och välkomna till GTA! Jag börjar vid luften, ser jag, av någon anledning. Jag flyger. Ja, ja, precis. Det var ett... Oj. Vad? Jag fick boost i luften. Det är Transformer Race gjort av Gandalf Baggins. Gandalf Baggins. Wow! Det är hans första Transformer Race. Och ja. De flesta Transformer Race som vi får nu lär nog vara deras första. De första. Ja, vi gissar, ja. Eftersom... Flygplan, du. Oh. Wow. Känns det som att... Nej, vänta nu. Det var någon kontakt. Nej, där försvann det. Jaha. Okay. Det var en sån här spåningsgrej, tror jag. Det är ju catch-up och slipstream på här. Den här är lite jobbig. Ja. I och med att det är... Oh. Ah! Vad hände? Kan jag respawna? Det har varit knockad så jag missade checkpointen helt totalt. Det vart du, ja. Sen åkte jag rätt in i en bil här nere. Det gjorde du, ja. Nisch. Ja, typ sist. Fan vad jag förlorade på det där dra med i ballongvispen. Ja, kan jag göra om du vill. Ja, kom hit. Kom hit. Kom hem till mig. Ja. Nej, det finns ju inte en suck att jag hinner i fatt nu. Det som är bra med egna Transformer Race. Ja, det är att man kan ta bort välja. De där skitgrejerna. Ja. Och det har jag önskat av de som har frågat i Discord. Så har jag sagt, ha inte med Sea Shark. Ha inte med helikoptrar. Och ha inte med den där Beast. Exakt. För att så, eller vanliga cyklar och sådana tråkiga saker. Så kul ska vi inte ha det. Nej, det är verkligen inte. Undrar om man kan välja liksom... olika bilar. Alltså bara olika bilar som du liksom kör offroad på ett ställe, banracing, något ställe och så vidare. Undrar om det går. Alltså, det borde ju kunna gå. Kan man tänka. Ja, för nu har jag ju inte samma bil som jag hade nyss. Åh nej! För nu hade jag ju... Åh fy fan, jag snurrar runt. Det stämmer, jag med. Precis. Vad heter den här? ETR1 eller vad heter den? Jag vet inte. Men det är inte samma i alla fall. Wow, vad den sladdrar. Men den här rackaren är riktigt bra i styrningen i alla fall, kan jag meddela. Ja, men då har vi nog samma. Tror jag. Det har vi nog, ja. Ja. Slippa. Wow! Är catcha på? Ja. Det är det. Och slipstream. Fan, vad långt bak jag hamnade direkt i början. Vad tråkigt. Ja. Oh, flyger jag och vockar här framme. Ja, jag ser er. Men ni är alldeles för långt bort för att jag ska hinna i fatt. Ni är, bara små prickar längst bort. Kvar. Ja, det var 18 kilometer det här racet. Åh, jäklar! Men det går ju fort när man har flygplan. Så nu är det inte samma flygplan som förut. Nej, det är det inte. Men du har redan fått flygplanet. Ja, men jag är fortfarande 6 sekunder bakom. Oj, jävlar vad långt bak. Ja, men jag kan ju inte göra någonting för att komma i fatt. Det är ju bara full gas hela tiden. Det går inte att komma i fatt. Vad är det här borta för någonting? Vad fan är det där? Jaha, I see. Nu är det slalom, yo. Han byggt de här konerna, shit, eller finns de färdiga? Att sätta i luften, vad konstigt. De kanske finns färdiga. Ja. Kanske. Vad vet jag? Ingenting. Nej. Vad är det? Där är den. Nu tappar jag massvis med fart för att jag håller på... Vinglar du? Nej, jag håller på att åka in i dem där. De genar lite curvesen så att jag håller på att åka in i dem. Aha. Och sen in i röret här och så blir det med en bil antar jag kanske. Eller inte. Oj, oj, oj! Där. Men vad fan... Vad hände där, Jo? Jag vet inte vad han sprängdes av. Ni var ju bara 3. Men han krockade med någon. Ja, vi var 4. Det var någon annan som hade kommit också. Nej, men jag var 4. Jaha, ja, då vet du. Så jag vet inte vad det... Det där var inte meningen. Såg du att jag landade på han? Nej, jag tittade inte just där så jag såg faktiskt inte. Jag vet inte vad han krockade i. Sås. Ja, det är tråkigt. Ja.
inne. Och inte åka ut här nu. Här vill jag inte åka ut. Nu är bara hålla rakt här. Och här uppe ska vi... Här förvandlas vi till något. Ah! Oj, oh, shit, det är fallskärm nu. Vänta nu, hur ska man... Vilken tur att det var fallskärm. Och inte flygplan, för då hade vi sprängts alltihopa. Fast hur... Allihopa. Vadå? Jag har dratt ut min fallskärm. Ja. Me too. Du kan ju släppa den och veckla ut din secondary. Men jag vecklade ut min direkt, för jag såg inte checkpointen först. Nej, och vockan är en bra jävla bit framför. Han är långt fram. Jag ser inte honom. No. Jo, det gör jag. Nu ser jag honom. Jäklar, han vecklade inte ut sin. Direkt. Nej. Helskotta vad han tjänar på det. Ja, jag ligger fyra nu. Ja. Ja, jag såg tvåa. Jag såg inte checkpointen, så jag vågade inte. Så jag drog ut den direkt när du sa att det var fallskärm, för jag tänkte, vad fan är det här nu då? Nej, här är ju målet. Skoja med mig. Ska man fallskärma in i målet? Ja. Fanken. Jag fallskärmade så jävla illa så att jag kom på sjätte plats. Gjorde du det? Ja, jag gick från tvåa till sjätte plats för att jag hatar fallskärm. Ja. Ah, vi får ta igen det i nästa race. Ja. Sneaky 7110 hade gjort det här racet. Jag vet inte vad det hette. Det är hans första i alla fall, kan vi komma överens om. Det var det. Ja. Remember my name. Nej. Jo. Jag tror det skulle stå i YouTube-channel. Ja, vi kommer ju aldrig ihåg vad han heter. Sneaky 7110, Sneaky 7210. Amen. I helvete är det ni håller på med. Jag fick inte checkpointen. Nej. Hur går det? Jag är 12. Nu ligger jag så jävla långt efter igen. Ja, men är du god på riktigt, Måslander? För nej. Helvete! Nu jävlar åker du ut. Nu åker du ut. Inte svära. Om jag kommer ifatt. Jo, det ska jag göra. Om jag kommer ifatt så åker han ut. Det där var så fult. Jaså? Knuffa ut den där gula bilen. Nej, det är karven. Nej, karven är blåa. Nu, man on the mission här, vet du. Uh-oh. Det går lite extra fort då. Du. Fan! Först inte... utknuffad och sen blir jag rundsnurrad direkt när jag respawnar igen. Det här är inte bra, för det är nämligen kontakt på här i röret. Ja. Det är det. Det är många folk här. Oh, nej. Ja, oh, tack. Jag ser det. I see it. Oh. Det är vasser. Vasser? Det är Sea Shark, jo. Nej, men skojar du? Nej. Vad har jag sagt om Sea Shark? Du har inte sagt det sneaky, kanske? Nej, det kanske jag inte har. Det var nog It's Master Evil som frågade. Oh, det var inte så länge. Nej, det var inte. Nej, just det där. Tack. Du vet att du kan hålla in handbromsen när du svänger. Ja, jag har hört det några hundra färska. Några hundra gånger där, ja. Precis. Ja. Herregud. Men, ska du gasa lilla bilen, eller? Lilla bilen, lilla bil. Sack, ditt gamla med här. Ja. Sack. Nu är det ju två stycken varv då, så att... Just det! Så det går ju att... Det har du fanken rätt i, du. Det har jag, vet du. Det hade jag glömt. Ja. Så ska inte kissa i det blå skåpet förrän toaletten är full, så att säga. Nej. Nej, det ska man inte göra. Vad ligger du på? Etta, står det. Ja. Ja. Fast det... Vad skönt att inte bli utknuffad direkt i starten, va? Fast det måste vara gött för dig. Jag vet inte om... Jag ligger rätt så länge till, dock. Nej, men du ligger inte sjua i alla fall. Det gör jag inte. Nej. Men jag ser alla andra, för jag ser sex pers framför mig. Shit. Fast det hjälps inte! Just nu. Oj, de där i sakerna kunde man tydligen åka igenom, de där. Ja, så sprutade saker. Ja, de sprängdes uh-oh, sönder. Uh-oh. Kan ni inte behöva komma hit och slå på mig nu när jag ligger här och håller Lirar. På? Varför ligger du upp och ner, Karven?
Varför ligger du upp och ner i röret där? Konstigt. Nej, i Sea Shark. Ja. Det är ytterst dåligt när man landar på kanten. Men... kan jag vara i vattnet? Ja, tack. Precis, ungefär så. Det, anledningen till att jag inte tycker om den här är för att den är så fucking sporadisk. Ja, så precis. Plups, så sitter man uppe i en vägg. Som fucking klistrad liksom. Ja. Jaha. Ska vi säga det till eventuella fler folk som ska göra Transformer Race? Ja, ha inte med det här pisset. Det här pisset. Det är det som är dåliga. Jag skiter, ja, det skiter jag i. Jag tänker inte bli bra på den här. Den är så jävla tråkig att köra med. Jag vill inte bli bra på den här. Då får det väl vara så då. Kolla hur många fucks jag ger. Kolla på mina ögon. Ja, jag skickar en bild. De är tomma och blanka och skiter in, i vilket. Lägg in dem i videon. Uh-oh. Ja, oh, äntligen över. Fina Ly! Ja, fast nu är det ett varv kvar, Jo. Ja, ska vi få åka med den två gånger till. Ja. Oh, där var du! Ja. Wow! Vad? Ja, det där... fan, han är ju överallt! Ja, vad ska man göra, Jo? Flytta på dig! Nämen! Herregud, vad som... vad är som händer? Ja, vet icke, mor. Ja, vet icke, far. Far och mor! Åh, slippar! Bak helt plötsligt. Ja, jag vet inte. Så det var lättare. Ja. Här måste vara morrakan, va? Förmodligen. Nej, var det inte. Nu slipp... ah! Ja, den slippade lite där. Ja, tack. Jag var inte... pads. Eller någon. Där är du, Moslander! Nu åker väl jag bara för att ni håller på att jävlas. Vad hände där bak? Ja, och peta på honom så han fick bromsa. Det gjorde jag. Tänk om det hade varit ett varv där nu. Då hade jag vunnit. Ja. Nu var det inte ett varv. Vad är det synd? Nej. Och ketchup blivit... var det på, känner jag. Det var det, ja. Brrrr. Hade du inte blivit utputtad i mitten så hade du förmodligen inte fått slippen där i slutet. Nej. Nej, det är möjligt. Mm. Mm. Så du menar att jag ska tacka Moslander för att jag skulle ha vunnit om det var ett varv? Ja. Okej. Okay. Nej, jag tänker inte jag. No. No. Okej. Nej. Inte. Håll dig på något sid någonstans. Ja, håll dig på avstånd. Ja. Yeah. Oh. Jag får ligga lågt här under radarn. Gör det. Ja, I vill. Åh, tuntigt att vara boostad med plan. Nej. Den var lite fjantig. Ja, och bara gnissla lite. Åh, oh, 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 oh. Nej, vänta, nu var det She-Shark. Ja, She-Shark. Åh, ni är nära väggen. Det är vi. Kallar du när jag inte... nej, men jag dog. Jag med. Jag studsade upp i bron. Jag med. Nej, gjorde du det? Ja. Alltså, jag hatar det här jävla pissfordonet. Jag studsade upp i bron och dog. Ja, mig tog. Nu gör jag det igen. Nu gör jag det igen. Nej, men vad fan. Nu gör jag det igen. Jag hatar det här. Vad roligt. Nej, men Ligetta är jättebra för att du kan inte kontrollera fucking Seasharken när den landar i vattnet sen. Nej, det där går ju inte att göra någonting åt. Jag kan inte kontrollera. Nej, det där var vidrigt. Igen. Tredje gången nu, för jag kan inte kontrollera Seasharken när den landar i vattnet. Efter boosten. Nej, precis. Efter boosten så... klarar du den nu? Nu klarar jag. Ja. Ja, men fy fan. Nice. Och vänta nu. Kan vi inte få höra lite mer från folk som säger att vi är dåliga på Seasharken och det är därför det går så dåligt? Ja, nej, det var det inte. Såg du någon mer som det hände så där för? Jag vet inte. Ja, det är tre stycken bakom mig så uppenbarligen så är det några... jaha. I och med att jag ligger 42 sekunder efter dig nu. Åh, fy fan. Så att jag var där och hängrökade med min arselröv där i 42 sekunder. Hängrökade? Hängrövade? Det var inte det du sa. Jävla förbannad nu. Jag tänker på så här hängtorg. Vad heter det? Hängd. Hängranunkel. Ja, just det. Precis. Det är helvete vad irriterande. Nej, ja. Men, wow, coolt. Ja, ah, balt.
Bra fordon. Bra fordon. Bra fordon. Nej, men ha inte med sånt där. Till nästa race så fimpa skiten. Ja, fimpa skiten. Because it's not good at all. Nej, men den är helt jävla värd. Alltså, det ska inte vara menat att det ska vara fucking YOLO när du landar, eller? Nej, precis. Man ska väl ha lite kontroll på det. Jävla vad det sprutade och sån här från flygplanet han körde in i den. Ja, det var skitcoolt att ligga bakom och se det. Fy fan, vad mörkt det är i tunneln! Nej, ingen fara. Det är mörkt där bakom också. Då ser vattnet som sprutar upp här är fan kritvitt. Ser jättedumt ut. Flytta på dig, Pads. Jag kommer inte förbi och fram. Är det mål snart, eller? Kan vi snälla få gå i mål snart? Nälla? Kanske? Nej, jag får köra röret. What happened, Pads, din lilla skärtis? Snäll jag var det. Jag får köra på röret nu med den här C-sharken. Ja. Så långt bak. Så jävla illa, yo. Fucking 10 minuter långt race också. Ja, det var väldigt långt det här. Jag trodde ju att det skulle gå lite snabbare eftersom det var kortare än det förra. Ja, nästan hälften. Ta 2 varv kanske, det var väl det då. Ja, men det var, jag trodde det skulle bli typ samma tid. Men Pads, kom inte hit! Jag luktar hit. Kommer teamkilla dig när vi spelar CS? Oj. Ja, visst. Ja, det är där du. Alla som förlorar på det i och för sig. Ja, det är sant. Och så blev jag bannad. Ja. Ja, det har varit något. Fan, vad äckligt att ligga jämsides med någon sådär. Som man vet eventuellt kommer att knuffa till. Ja, jag själv ligger ju jämsides med tom luft här då. Så att, ja, vad skönt. För dig, menar jag. Ja. Det är så jävla skönt. Pad, sluta slippa på mig! Fan, blir nervös här. Han kommer köra om mig. Sluta! Du får väl göra en sån sneaker då, så att du bromsar lite och så... Jag ligger och blockar den här. Jaha, okej. Okay. Kan man göra. vilken plats kom jag på? 3. Oh yeah! Jag låg i vägen för den. Ja, jag vill ja, men kan ju inte göra någonting när jag ligger och slippar. Jag kan ju inte köra fortare än vad han gör med slipstream. Det går ju inte. Nej, det kan du faktiskt inte. Kolla karven nu. Ja, jag försöker komma över och spektata dig. Nu ser jag dig. Kolla karven nu. Ska jag köra utan? Nej, vänta till innan målet så slipper du på den istället och kör om. För målet är ju här. Ja. Nu borde du köra om. Om du kan. Får du slippa eller? Nej, men så knuffar du på han! Det var fucking precis på pixelkanten. Ja, hade du inte nuddat så hade du säkert kommit om. Det känns som att det skvittar på 8:e platsen då. Ja, det är sant. Yeah. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att klicka på allting på skärmen så kommer vi att synas imorgon. Det gör vi. Ha det bra! Hej då!